Jag försöker alltid att titta på saker som är oväntade. Och det är framförallt för att överraska mig själv och för att inte gå i fällan att göra någonting som redan har gjorts. För det tycker inte jag, det, varför ska man, då är det som att man bara redan fyller upp plats som redan är tagen liksom. Så alltså om jag ska förenkla så kan jag säga så här, om man tittar på dokumentärfilmer eller på dokumentära reportage, för jag gör egentligen ingen större skillnad mellan att skriva ett reportage eller göra ett fotoreportage eller att göra en dokumentärfilm, så tittar jag på fiktion. Då försöker jag hitta fiktion som på något sätt inspirerar. Och då kan det vara saker som att till exempel alltså i Gitmo så tittar vi på science fiction film liksom, och ser okej, vi berättar det nästan som att det vore en science fiction historia. Och i Sacrificio så tittar vi på liksom alltså en thriller eller någon där man tar upp ett gammalt mordfall, så man berättar det nästan som om det vore en liksom mordhistoria som tas upp. Så att man tar inspiration, man tar inte inspiration från dokumentära källor för dokumentärfilmer. Och samma sak gäller då fiktion, att där försöker jag titta på, alltså där kan man titta på konst eller på litteratur eller på dokumentärer eller på reportage eller på sanna historier för att låta dem inspirera. Och det är, nu förenklar jag det lite, för det kan verkligen vara så att det kan vara en låt som inspirerar en eller ett fotografi eller en tavla liksom. Jag tror att det är ett bra sätt att försöka hitta alltså andra källor till inspiration än film, för att det tror jag är en vanlig skada, att man liksom börjar att försöka göra saker som redan har gjorts. Det tycker jag är väldigt tydligt. Det känner man ju väldigt ofta när man tittar på filmer, att men gud, den här filmen har jag ju sett förut. Det är bara lite nytt scenario. Så jag tycker det var en otrolig komplimang runt Metropia att folk, alltså oavsett om de gillade den eller inte, så var folk ganska överens om att de aldrig hade sett något liknande. Och det för mig har, det är ett jättefint betyg. Jag hör ofta så här unga filmare och folk som pluggar till film och så här, de klagar över filmklimatet och de säger så här, men det är svårt och så här, hur ska jag få göra min första film, och jag, alltså det är som att de hela tiden ber, alltså de tror att någon ska komma in och ge dem lov att göra en film eller att de ska få ett uppdrag att göra en film. Och där kan jag nästan direkt se att okej, du kommer inte få göra någon film, för att du har redan missuppfattat din mest grundläggande grej, nämligen att du tar dig rätten att göra en film. Och sen när du har tagit dig den rätten så visar du upp den, och det är fruktansvärt för att du blir bedömd. Och du måste se till att skapa tillräckligt med fascination, intresse, skrämma folk eller få folk att skratta eller berika människor på något sätt så att de ska vara intresserade av att se det du har gjort.